Tjena YouTube och välkomna till en ny video. Det var inte igår jag var ute och spelade in en ny video. Det var typ innan vintern. Alldeles för länge sedan, men jag ska bli bättre. Det är sommar snart. Och sen har jag börjat jobba på ett nytt jobb. Jag börjar jobba med Järuts. Så det är jag som filmar där, redigerar, sköter, ja men typ content creator, manager. Kalla det vad ni vill. Så vill ni in och kolla på vad jag skapade oss då, så lägger jag en länk i profilen. Så kan ni se mina filmer där när jag inte lägger ut filmer på min kanal. Men det kommer komma en hel del videos nu, för det är mycket som händer. Så, ja. Just det, jag är för fan ute på roadtrip nu. Jag glömde helt bort. Och vi är på väg till Lidköping nu. Det är årets första drifting. Det är Lidköping Drift Track som anordnar det här. Så jag är på väg dit. Det är fredag idag och det är morgon, det är körning. Så häng med så drar vi. Ja men sådär då, vi tog oss till Lidköping. Så nu ska jag ta och checka in på hotellet så vi får se vad kvällen har erbjudit här. Fredag Lidköping, vad händer? Jag känner inte så mycket folk här. Men det blir nog bra. Men alltså, man bor ju på fel sida av Sverige. För här kan du åka sommardäck och... Men det är grönt och fint. Så ja, får flytta neråt till landet. Är det ens neråt? Jag vet inte. Tagning 3. Nu har vi kommit fram på hotellet. Vi har precis checkat in. Det är inte det bästa ljuset här. För det är någon kristallkrona här som skiner gult ljus. Och det blir inte jättevackert den där kameran. Och där fick jag då bli V70 hit. Då jag åkte på ett motorras på Audin. Det var ganska segt. Men det hade varit så mycket segare om motorn hade rasat i sommar. Nu är ju turen att Dahlbeck Racing har hjälpt mig. De hittade en motor som hade gått 3000 mil. Så den är bytt. Och D24 som skulle bli min vinterbil. Jag tyckte ju då att den var lite för fin för att ha som vinterbil. Så att den har fått stått hela vintern. Och nu kände jag att eftersom att jag håller på att fixa upp Audin så mycket... Så är jag inte i behov av en D24. Och ska jag vara helt ärlig så... D24 var inte riktigt min grej. Komforten, alltså det var verkligen det sämsta. Men jag får ju skylla mig själv för att det var ju ryckta fjädrar. Så hade jag satt på fjädrar så hade säkert komforten blivit lite bättre. Men nej, nu har jag ägt en D24. Låg med MK18. Så check på den i livet liksom. Men nu börjar det väl bli dags att gå och sova för att det är uppgång 07 imorgon. Och då ska vi ut och filma drifting, bilar och bara ha allmänt roligt. Godnatt, vi hörs imorgon. Ja, ny dag. Det är lördag och vi står på Lidköping Drift Track. Och vi ska filma drifting, jag har den här med mig. Så det kommer bli riktigt bra b-rolls med den. Vädret är helt ok, det blåser lite kallt. Men det är inte snö så det är bra. Men jag slänger lite b-rolls från den här. Nu kör vi. Welcome to
fire inside me blaze like a siren. Why would you try it? Wake up the beast, no, I can't keep silent. I put my time in, now is my time, your time is expiring. Plus with the tears, I look up my fears, I'm ready to fly. Now we know they scared of us, no, they don't care for us. They wasn't there for us, up in them trenches, up in them fences, making them plays while they riding the benches, yeah. Torsdag som kommer så ska jag ner till Elmia Custom Motor Show med Jär och det gänget och filma där. Och jag tänker att jag kommer ta med min kamera också och filma lite vlogg till min kanal. Det kanske inte blir lika mycket. Så som sagt, vill ni gå in och följa det jag filmar så ska ni gå in och prenumerera på Järets kanal. Så kommer en stor Elmia film där liksom. Där ni får se massa runt om. Och hänga med. Ja, men gör det gänget. Ett riktigt härligt gäng helt enkelt. Och det är drifting där också. Helt underbart. I sommar är ju planen att försöka ta sig på DMX och kolla lite sånt. Jag tror det kan bli riktigt kul. Det blåser skitmycket. Så nu låter den ljudet skrot. Ja, sådär då. Mm. Vem var vi här då? Rasmus Nilsson heter jag. Ja. 22, nej jag fyllde faktiskt 23 nu för en vecka sedan. Det här är min E46 här. Ja. Som jag har byggt själv. Ja, jag är klar. Från början är den E46 318. Ja. Men nu åker vi med Lexus V8, 1OZ. Ja. Med turbo på 600 hästar på hjulen. Ja, jag är klar. Det är bra. Det funkar bra. Ja. Ja, det har sett bra ut idag. Ja, men det har drivit på bra idag. Det har alltid lirat. Växelspaken gick av, men den var ju bara svetsa. Ja. Så nej, jag är nöjd. Jag vill ha åkt 16 däck idag. Ja. Och bara behövt tanka. Så det, jag är jättenöjd. Ja, är det första körningen för år? För i år är det första körningen. Ja. Så det. Nej, så vi ska hit och åka igen. Den 6 april där. Ja, och där ska vi försöka följa med dig och filma då. Det har varit jättekul. Det kan bli riktigt kul tror jag. Försöka få så mycket sätestid som möjligt nu innan RM-serien. Ja, precis. Du ska tävla. Ja, precis. Jag ska köra RM i år, ja. Så ingår jag, det blir JSM också. Som att jag är under 25 då. Ja. Men det ska vi vara med och köra. Ja, vad roligt. Se vad vi kan åstadkomma. Ja, precis. Så det ska bli kul. Ja, nej, men vi får önska dig lycka till då. Stort tack, stort tack. Så där, nu har vi varit på Lidköping Rift Track. Ja, men riktigt trevligt som vanligt att göra. Ni hörde ju, troligtvis ska vi ner på träning. Det blir helgen efter Elmia, tror jag. Så det kommer bli kul. Det är riktigt kul faktiskt. Men ja, vad ska vi säga? Riktigt bra event. Kul att det är igång. Det är en jäkla massa rackare i Linköping. Jag vet inte om det är någon lut på gång här på Biltema parkeringen, men det börjar samlas så. Ja, jag vet. Jag tror fan vi drar. Ja, men sådär, då är vi utanför jobbet nu. Så jag tycker vi springer in här på lacken och kollar hur det går för Amanda. Ja, men här har vi Audin. Och Amanda. Tjena. Och Amanda, tjena. Går det bra? Det går så bra så. Det är närmast i lacken. Håller du på att fixa min rost? Yes, jag fixade din rost. Det var en del, men nu är det så gott som väck. Ja. Så gott som det går, helt enkelt. Då är jag redo för sommaren snart då. Yes.
redo för sommaren. Ja. Vad skönt ska vi med sommar? Ja, det ska bli så jävla skönt faktiskt. Alltså jag är en vintermänniska. Jag älskar snö och vinter och allt som hör där till. Men det är någonstans kring så här typ februari, mars när det bara var så slask. Då är jag så här, nej, nu är det här sommar. Ja, verkligen. Nej, men det här blir skitbra. Ja. Ja, den är lite halvlåg, men jag tänker att den ska bli lite lägre till sommaren. Ja, vad tänker du? Mm. Det är bra för att vi målar dina mockar. Ja, verkligen. Får måla om dem snart igen.